Mark Levengood framträdande väcker starka reaktioner från tittarna. Nyligen valde Mark Levengood att tala ut i Malou-möter. Nu träder flera tittare fram med delade åsikter. Jag gillar Mark, men vad är det här för underhållning, skriver en tittare. Mark Levengood, 58, och maken Jonas Gardell, 59, valde nyligen att separera efter... Han förklarar att det finns en sak han ångrar i relationen, att de inte sökte hjälp tidigare. Vi har separerat. Vi ska inte skilja oss, vi går i terapi. Det borde vi ha gjort för länge sedan, säger Mark i Malou-möter och fortsätter. Det är så mycket med ett liv, man utvecklas, man får barn, barnen växer och flyttar. I en familj måste alla förhålla sig till varandra. Roller utvecklas och behov förändras, och där tror jag att ett äktenskap kan sättas för prövning. Varför gick vi inte i terapi för många år sedan, frågar sig Mark. Förutom relationen talar Mark även ut om sin tuffa uppväxt och relationen till sin mamma. Tittarna delade över Mark Levengood. Men flera tittare verkar nu vara missnöjda över Marks framträdande i programmet. På TV4s Facebook, under ett inlägg om Mark i Malou-möter, skriver tittare att det var historier de redan hade hört förut och att de hellre hade velat se någon annan i programmet. Har ni verkligen inget annat att komma med? Jag gillar Mark, men vad är det här för underhållning? Malou, i alla ära, men hur tråkigt är inte det? Vilken målgrupp riktar ni er till, skriver en tittare. Håller med, och han är för mycket på TV. Borde finnas intressantare, då jag hört flera gånger hans uppväxtberättelse, kommenterar en annan. En till det är synd om, skriver en tredje. Svagt, tillägger en fjärde. Men det var delade åsikter i kommentarsfältet. Flera tyckte nämligen om Mark i programmet och vädjade till honom att inte ta åt sig av negativiteten. Du är väldigt behaglig att lyssna på, Mark, och all kärlek till dig. Bry dig inte om hatdrevet här, de är så bittra, jag är nästan synd om dem, menar en tittare. Det här kommer jag att titta på. Mark är en av mina favoritpersoner, skriver en annan. Vet inte vilka kanaler ni har. Har i alla fall inte sett honom särskilt ofta. Han är en varm och intressant person, kommenterar en tredje.